Ja, nu för att fråga om vi kan absolut få stora evenemang. Just det senaste frågan vi hade så var ju Norge inte berett att gå in med pengar. Och vi tyckte inte heller att det var rimligt att man skulle satsa 3,5 miljarder kronor av skattebetalarnas pengar för att bygga på redan existerande och moderna fotbollsarenor för att sedan riva de här läktarna igen. Och vill man ha fler turister till Sverige, för det var ju det argumentet som man framförde också från idrottens sida, då kan man kanske hitta andra satsningar också. Då kan det handla om forskning, det kan handla om kulturturism och mycket. Så att, men är det prioriterat att få ett stort arrangemang? Jag tycker att det är viktigt att vi får det. Sen är det väl inte kanske alltid så att vi ska satsa de här summorna. Vi har många bra arenor och jag tycker ibland att det ställs orimliga krav från de internationella eller europeiska organisationernas sida. Ja, men vi har gjort en del förändringar när det handlar om skatter. Och det gäller ju även för så att idrotten kan ta del av. Sen finns det en del förslag på EU-nivå som jag är bekymrad över och där vi också agerar gentemot kommissionen. Är det något på gång nationellt för att främja den, för att kunna hävda sig? Ja, vi kommer ju inte att sänka specifika skatter utan alliansregeringen har sänkt skattetrycket totalt. Och istället för att som den tidigare regeringen har skatter på en hög nivå och ett antal olika undantag så har vi valt att sänka skatterna för alla. Men ingen särbehandling där? Vi försöker undvika särbehandling, men vi har avskaffat förmögenhetsskatten vilket gör det också lättare för de som vill ge gåvor att göra det. Många delar inom idrottslyftet handlar ju om att ge möjlighet att pröva på utan att det behöver kosta och det tror jag är väldigt viktigt. Sen kan man nog inte komma ifrån att en del idrotter är dyra. Det kan gälla hockey, det kan gälla andra ungdomsidrotter också. Och hitta någon form av kompensation där tror jag är väldigt svårt. Men det behöver inte vara dyrt att idrotta. Och jag skulle gärna se att man hade mer samarbete också med friluftslivets organisationer. För att de glöms ibland bort i det här sammanhanget. Och dels så står ju de för en stor del av motionen men också närheten till skog och mark och möjlighet att uppleva naturen på ett nytt sätt.